Hallå? God dag. God dag. Kan jag hjälpa dig med något? Ja, jag skulle vilja hyra en båt. Det är en strålande idé. Vädret är helt perfekt idag. Hur många båtar har ni här? Vi har gott om små elbåtar. Det låter bra. Hur många personer ryms i en båt? Man kan vara max 6 personer ombord. Vi är bara 2 idag. Då kommer båten att vara väldigt bekväm för er. Vad kostar hyran per timme? 1 timme kostar 20 euro. Och vad kostar det för en hel dag? En hel dag kostar 80 euro. Det är ett rimligt pris. Vill ni hyra båten för hela dagen? Jag är inte helt säker. 3 timmar kanske räcker. 3 timmar kostar 50 euro. Okej, jag tar båten i 3 timmar. Har du legitimation med dig? Ja, här är mitt ID-kort. Tack så mycket. Jag behöver även en deposition. Hur stor är depositionen? Depositionen är på 50 euro i kontanter. Kan jag betala depositionen med kort också? Nej, vi tar tyvärr bara depositionen i kontanter. Ett ögonblick. Jag ska leta fram pengarna. Ingen fara, jag väntar här. Här är 50 euro i kontanter. Tackar. Här är ditt kvitto. Måste jag köra båten själv? Ja, det är väldigt enkelt. Jag ska visa dig hur man gör. Behöver jag något förarintyg för båten? Nej, för dessa små båtar krävs inget körkort eller intyg. Det var skönt att höra. Har ni en karta över kanalerna? Nej, jag har tyvärr ingen karta. Jag skickar med er en karta. Här är de vackraste rutterna markerade. Finns det några områden där jag inte får köra? Ja, på kartan är dessa zoner markerade i rött. Var kan jag parkera om jag vill ta en paus? Det finns många ställen där man kan lägga till en kort stund. Får man äta och dricka ombord på båten? Ja, det är tillåtet. Men var snälla och lämna inget skräp i båten. Självklart. Vi tar med oss allt skräp tillbaka. Båten ligger där borta vid bryggan. Det är nummer 7. Nummer 7, då vet jag. Båten är fulladdad. Hur länge räcker batteriet? Batteriet håller i ungefär 8 timmar. Det är mer än tillräckligt för oss. Om ni behöver hjälp är det bara att ringa oss. Vad har ni för telefonnummer? Numret står både på kartan och i båten. Perfekt. Tack för all information. Jag önskar er en riktigt trevlig tur. Tack. Vi ser verkligen fram emot det. Se till att komma tillbaka i tid. Japp, vi är tillbaka här om 3 timmar. Vi ses senare. Ha så kul på vattnet. Adjö och på återseende. Hej då! Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. Hallå! Titta på vattnet. Ja, sjön är alldeles lugn idag. Ska vi hyra en kajak? Vilken toppidé. Där borta är uthyrden. Hejsan, vi skulle vilja paddla kajak. Hallå där. Vill ni ha 2 enkelkajaker eller en dubbel? Vad tror du? Ska vi sitta i samma? Jag vet inte riktigt. Vad är enklast? En dubbelkajak är ofta stabilare på vattnet. Fast med 2 kajaker kommer vi fram snabbare. Jag sitter hellre tillsammans i en båt. Då kan vi ju prata med varandra under tiden. Och vi kan turas om att paddla. Det stämmer. Då kör vi på en dubbel. Har ni någon dubbelkajak ledig? Ja, vi har 3 tvåsitsiga kvar inne. Är de här kajakerna svåra att styra? Nej, de är väldigt lätthanterliga och säkra. Har ni även vattentäta påsar för min mobil? Japp, vi hyr även ut små fodral för värdesaker. Vad bra! Jag vill gärna ta lite bilder. Fodralet kostar 2 euro extra. Det tar jag gärna. Hur länge har ni tänkt paddla? Jag tror att en timme räcker för oss. Det tar på krafterna i armarna att paddla. Ja, jag är inte direkt någon elitidrottare. Då börjar vi med en timme. Kan vi förlänga tiden senare? Ja, så länge ingen annan kund väntar. Vart är det bäst att paddla? Paddla ut till den lilla ön i mitten. Hur lång tid tar det att komma till ön? Ungefär 20 minuter i lugnt tempo. Det låter som en bra plan. Här är era paddlar. De är väldigt lätta. Tack så mycket. Måste vi ha flytväst på oss? Ja, säkerheten kommer först på sjön. Vilken storlek behöver jag? Prova den här blå västen. Den sitter perfekt. Och till min vän? Här är en lite större väst till honom. Tack. Var kan vi göra av våra skor? Ni kan lämna skorna här i hyllan. Är det säkert att lämna dem här? Ja, vi håller ett öga på era saker. Ska vi gå ner till bryggan nu? Ja, jag bär ner kajaken till vattnet åt er. Åh, kajaken är ju jättefärgglad.
Ja, gult syns väldigt bra ute på vattnet. Vem ska sitta fram och vem ska sitta bak? Den starkaste personen sitter vanligtvis längst bak. Då sätter jag mig där framme. Bra, då sköter jag styrningen bakifrån. Nu är jag redo för vårt äventyr. Jag med. Det här blir en fin eftermiddag. Hoppas vi inte trillar i vattnet. Ingen fara. Den här modellen är väldigt stadig. Då kör vi. Ha så kul båda två. Tack. Vi ses senare. Vi ses snart. Parken i Ternopil är verkligen vacker på sommaren. Ja, sjön är verkligen stadens hjärta. Kolla där borta. Man kan hyra trampbåtar. Menar du katamaranerna? Precis. Ska vi ta en tur? Varför inte? Det blir säkert kul. Vi går bort till den lilla kuren där. God dag. Vi skulle vilja hyra en trampbåt. Hejsan. En trampbåt för 2 personer. Ja, tack. Blir det bäst med en halvtimme eller en timme? Vad rekommenderar du? En timme är bättre. Sjön är ganska stor. Okej, då kör vi på en timme. Hur mycket blir det totalt? Det kostar 150 hryvnia per timme. Det var billigt. Här är pengarna. Tack. Hur länge har ni öppet idag? Vi har öppet fram till 9:00 ikväll. Alltså fram till solnedgången. Ja, efter det blir det för mörkt på sjön. Det låter logiskt. Säkerheten först. Finns det några regler för sjön? Var snälla och åk inte för nära fontänerna. Varför inte? Blir man blöt där? Ja, och det kan vara skadligt för tekniken. Uppfattat. Vi håller avståndet. Får vi åka ut till mitten av sjön? Ja, det är inga problem alls. Är det många andra båtar ute idag? Idag är det lugnt. Det är bara ett fåtal personer ute. Det passar oss utmärkt. Här är er katamaran. Den är blå och vit. Den ser väldigt ren och fräsch ut. Vi rengör alla båtar varje morgon. Det är ju jättebra. Att trampa är väl som att cykla, eller? Ja, nästan likadant. Fast på vattnet då. Måste vi båda trampa samtidigt? Det går lättare om båda hjälps åt lite. Då är vi tillbaka vid stranden snabbare. Men jag vill inte stressa fram. Nej, vi bara njuter av utsikten över staden. Man kan se slottet därifrån. Ja, vyn från vattnet är helt fantastisk. Har ni någon klocka vi kan låna? Nej, men ni har väl säkert era mobiler med er? Ja, jag ställer ett alarm på 50 minuter. Det var en smart idé. Då har vi gott om tid att ta oss tillbaka. Precis. Och se till att inte krocka med andra båtar. Vi ska vara försiktiga, vi lovar. Om det börjar regna, kom genast tillbaka. Fast himlen ser väldigt blå ut nu. Vädret kan vända snabbt på sommaren. Vi håller koll på molnen. Ha en riktigt skön tur nu. Tack så mycket. Nu går vi till båten. Jag ser fram emot lite frisk luft. Jag med. Sätt dig till rätta du. Jag tar platsen till vänster. Okej, då tar jag den till höger. Och nu är det bara att trampa på. Ordentligt. Det funkar. Vi rör oss framåt. Ha det så kul. Tack. Vi ses sen. God dag. Välkomna till vår båtuthyrning vid Syrisjön. God dag. Vi vill gärna hyra 2 kanoter. Ja visst, men först behöver ni flytvästar. Självklart. Säkerhet är jätteviktigt ute på vattnet. Hur många är ni totalt? Vi är 2 vuxna och ett barn. Bra, då behöver vi 3 flytvästar. Vilka storlekar har ni? Vi har alla storlekar, från S till XXL. Jag behöver en väst till mig själv. Jag har vanligtvis storlek M. Här är en väst i storlek M. Kan du prova den är du snäll? Tack. Jag tar på mig den nu. Sitter västen bra eller känns den för trång? Den stramar lite över axlarna. Det är normalt. En flytväst ska sitta stadigt. Men jag kan knappt röra mig. Vänta, jag ska lossa lite på remmarna. Nu känns det mycket bättre. Tack så mycket. Då letar vi fram en väst till din man. Vilken storlek har han? Han är ganska stor och kraftig. Han behöver säkert XL eller XXL. Vi provar XL först. Här, varsågod. Min man säger att den här sitter perfekt. Jättebra. Och så var det en väst till barnet också. Min brorson är 8 år gammal. Han är ganska liten. För barn har vi speciella västar med extra skydd. Det låter tryggt. Vilken färg har barnvästarna? De är grällt orangea. Då syns barnen bättre i vattnet. Det är en bra tanke. Säkerheten först. Ungefär hur mycket väger barnet? Han väger runt 30 kilo. Då passar den här västen honom perfekt. Kan han spänna fast den själv? Nej, spännarna sitter på ryggen. En vuxen måste hjälpa till. Det är bra. Då kan han inte ta av sig västen i båten.
Precis, det är det som är tanken. Vill du följa med fram till spegeln? Ja, jag vill se om jag har tagit på mig västen rätt. Västen ska sluta precis under hakan. Som den gör på mig nu. Ja, det ser mycket bra ut. Måste jag ha västen på mig hela tiden? Ja, det är lag på det här på sjön. Även om solen skiner och det är vindstilla? Ja, alltid. Olyckor kan hända fort. Jag förstår. Vi kommer inte att ha av oss västarna. Det är mycket ansvarsfullt av er. Vad händer om västen blir blöt? Det gör inget. Den torkar väldigt snabbt i solen. Måste vi betala extra för västarna? Nej, västarna ingår i priset för kanoten. Vilken fin service. Vi har även vattentäta fodral till era mobiler. Åh, det behöver vi också. Vad kostar de? Fodralen kostar 2 euro per timme. Jag tar ett fodral till min mobil och min kamera. Här är fodralet. Du måste rulla toppen 3 gånger. Jag fattar. Då håller det sig torrt. Precis. Har ni fått med er allt nu? Ja, vi har västarna och fodralet. Då kan vi gå ner till båtarna nu. Underbart. Vi ser verkligen fram emot turen. Vädret idag är ju helt enastående för det. Ja, verkligen. Vattnet ser så blått ut. Har det så kul med paddlingen på sjön. Stort tack för hjälpen med alla storlekar. Hej! Jag heter Maria och är er instruktör idag. Hej Maria. Jag är faktiskt lite nervös. Ingen fara. Har du hållit i en paddel förut? Nej, det är första gången jag sitter i en kajak. Det gör ingenting. Alla är vi nybörjare någon gång. Är det svårt att hålla balansen? Våra kajaker är väldigt stabila. De välter inte i första taget. Det var skönt att höra. Vad ska jag göra först? Sätt dig först helt avslappnat i mitten av båten. Okej, jag sätter mig i nu. Oj, det gungar lite. Det är normalt. Tryck fötterna mot stöden där framme. Så här. Mina knän är nu lättböjda. Precis så. Det ger dig bättre kontroll över båten. Och hur ska jag hålla paddeln på rätt sätt? Håll paddeln med båda händerna. Greppet ska vara lite bredare än dina axlar. Ser det här bra ut? Ja, perfekt. Den kupade sidan av bladet ska vara vänd bakåt. Jaha, nu förstår jag. Och hur tar jag mig framåt? Doppa ner paddeln i vattnet framför dig och dra bakåt. Så först vänster och sen höger. Just det. Växla hela tiden. Vänster, höger. Det känns faktiskt inte så svårt. Jättebra. Du har redan fått in snitsen. Men hur bromsar jag om jag vill stanna? För att bromsa håller du bara paddelbladet platt i vattnet. Eller måste jag paddla åt andra hållet? Ja, om du paddlar baklänges stannar båten väldigt snabbt. Hur svänger jag kajaken? Jag vill ju inte bara åka rakt fram. Om du vill svänga vänster paddlar du bara på höger sida. Och om jag vill svänga höger, då bara på vänster sida? Precis så fungerar det. Det är lite som att cykla. Vad gör jag om det kommer ett stort fartyg? Du ska alltid hålla ordentligt avstånd till stora fartyg. Blir vågorna från fartygen ett problem? Om det kommer vågor, styr fören på kajaken rakt in i vågen. Alltså inte från sidan? Nej, aldrig från sidan. Då kan det komma in vatten i båten. Okej, det var ett viktigt tips. Tack. Om du behöver hjälp är det bara att ropa högt. Kan jag ta med mig mobilen ut? Bara om det ligger i ett vattentätt fodral, annars går den sönder. Jag lämnar den nog hellre i skåpet på land. Det är ett klokt och säkert beslut. Hur långt ut på sjön får jag paddla? Håll dig gärna nära land. Paddla inte för långt ut. Hur länge brukar en runda för nybörjare ta? Jag rekommenderar 1 timme till att börja med. Det låter bra. Jag kommer nog ha träningsvärk i armarna sen. Det är mycket möjligt, men det är bra träning. Nu känner jag mig redo. Kan jag åka nu? Ja, jag skjuter ut dig långsamt i vattnet nu. Nu flyter jag. Det här är ju riktigt roligt. Lycka till och njut av lugnet på vattnet. Tack Maria. Vi ses sen. Vi ses. Kom ihåg att komma tillbaka i tid. Jag ska hålla koll på klockan. Ha så kul med att öva på rörelserna. Titta på himlen. Molnen ser riktigt mörka ut. Ja, du har rätt. Det blir bara mörkare och mörkare. Ska vi verkligen hyra en båt idag? Jag vet inte. Jag ska snabbt kolla väderappen. Bra idé. Vad säger prognosen för de närmaste 2 timmarna? Det står att risken för regn är 80%. 80%? Det är ju jättemycket. Och kolla vinden. Appen varnar för kraftiga vindbyar. Oj då, vid hård vind är det farligt att vara ute på sjön. Särskilt med en liten roddbåt. Jag ser redan små vågor på vattnet.
Ja, vinden börjar verkligen ta i nu. Vi kanske borde fråga personalen vid uthyrningen. Ursäkta, hur säkert är det att gå ut idag? Personalen säger att de inte får hyra ut båtar i den här vinden. Det var det jag misstänkte. Det är helt enkelt för riskabelt för turister. Säkerheten är viktigare än en utflykt. Men vi som hade sett fram emot båtturen så mycket. Jag med, men jag vill inte fastna i regnet mitt ute på sjön. Och tänk om det börjar åska. Åskväder på vattnet är livsfarligt. Absolut. Man får aldrig vara ute på vattnet när det åskar. Hörde du det där? Jag tror det åskade nyss på avstånd. Ja, det var åskan. Vi måste bort från vattnet. Kolla, de som redan är ute på sjön vänder tillbaka. Båtuthyrningen vinkar till dem med en röd flagga. Den röda flaggan betyder nog att de ska komma tillbaka direkt. Det är bra att de håller så god koll på folk. Vad ska vi hitta på med vår eftermiddag nu då? Vi kan gå till det där lilla kaféet där borta. Det med den fina terrassen. Ja, men vi får nog sitta inne eftersom det snart börjar ösa ner. Det är en bra plan. Därifrån kan vi titta på regnet. Och så kan vi dricka en varm kopp te eller kaffe. Nu börjar det regna. Skynda dig. Vänta, jag måste fälla upp mitt paraply. Det här är ett riktigt sommarregn. Det är jättestarkt. Kolla hur vinden piskar upp vattnet. Skönt att vi inte sitter i båten. Vi hade varit dyblöta nu. Ja, och vi hade nog varit rädda för vågorna. Tror du att vädret blir bättre imorgon? Appen säger att det ska vara soligt hela dagen imorgon. Då kommer vi helt enkelt tillbaka hit imorgon bitti. Det är en utmärkt idé. Imorgon 10:00? Ja, 10:00 blir bra. Då är det fortfarande lugnt. Då bokar vi båten för imorgon på en gång. Går det att göra i det här vädret? Vi kan boka online eller ringa dem snabbt. Jag fixar det direkt från mobilen. Super. Nu är vi framme vid kaféet. Här är det torrt och varmt. Jag sätter mig vid fönstret. Utsikten är vacker ändå. Ja, sjön ser mäktig ut även när det stormar. Fast från land är det mycket trevligare än från vattnet just nu. Det har du helt rätt i. Ska vi beställa något nu? Ja, jag bjuder dig på en stor cappuccino. Det var väldigt snällt av dig. Tack så mycket. Titta så vackert vattnet är här. Ja, sjön är verkligen spegelblank idag. Vädret är helt perfekt för vår båttur. Nu är vi precis ute mitt på sjön. Solen skiner och det är lagom varmt. Vill du ta ett kort på mig? Gärna. Ta kameran och le lite grann. Vänta, jag måste bara sätta mig till rätta först. Och nej, akta handen. Vad hände? Varför skriker du? Åran föll precis i vattnet. Vilken åra? Den vänstra eller den högra? Den högra åran ligger där borta i vattnet nu. Herregud, den flyter långsamt bort ifrån oss. Jag försöker nå den med handen. Var försiktig. Ramla inte ur båten, är du snäll. Jag når den inte. Den är för långt bort. Vad gör vi nu utan åran? Vi har bara en åra kvar till hela båten. Kan vi ta oss tillbaka till land med bara en åra? Det är jättesvårt. Båten går bara runt i cirklar. Kolla, vinden blåser åran ännu längre bort. Vi kanske kan paddla med händerna. Men vattnet är ju jättekallt idag. Försök styra båten med den andra åran, snälla. Jag försöker, men båten är så tung. Vänta, jag ser en annan båt där borta. Tror du att de personerna kan hjälpa oss? Jag ska ropa högt och vinka med armarna. Hallå, kan ni hjälpa oss ett tag snälla? De såg oss. De är på väg hitåt. Det var verkligen bussigt av dem. De fiskar upp vår åra ur vattnet. Nu är jag rädd att vi ska tappa den en gång till. Jag ska hålla i den stenhårt nu. Det där var verkligen en märklig situation. Ja, vi måste vara mer uppmärksamma i framtiden. Ska vi börja dra oss tillbaka mot land nu? Ja, jag har fått nog av äventyr för idag. Jag hjälper dig att ro nu. Tillsammans går det mycket fortare. Titta, stranden är inte alls så långt borta nu. Han vid uthyrningen kommer säkert att skratta. Vi kanske inte ska berätta något om åran för honom. Huvudsaken är att vi snart är på torra land igen. Där framme är den lilla bryggan redan. Gör dig redo. Jag stannar båten nu. Uppfattat. Jag hoppar ut i siktet då. God morgon. Du är tidigt ute idag. God morgon. Jag skulle vilja hyra en båt.
Vi öppnar egentligen inte förrän om en halvtimme. Jag vet, men jag skulle gärna vilja komma ut och fiska. Jaha, en sportfiskare. Ni dyker alltid upp före solen. Ja, fisken biter som bäst tidigt på morgonen. Vilken sorts båt behöver du för ditt fiske? En liten träbåt skulle sitta perfekt. Har du med dig din egen fiskeutrustning? Japp, allt ligger där borta i bilen. Vet du om att man behöver fiskekort här? Ja, jag har mitt tillstånd för sjöarna här. Får jag se på fiskekortet lite snabbt? Självklart, här är mitt ID och dokumentet. Det ser bra ut, tack så mycket. Vad kostar hyran för hela förmiddagen? För 4 timmar tar jag 20 euro. Det är ett schysst pris för det här fina området. Vill du ha med dig ett litet ankare också? Ja, det är en bra idé när man ska fiska. Då ligger båten stilla på ett och samma ställe. Precis, då slipper jag driva ut på sjön. Finns det egentligen mycket stor fisk här? Ja, här finns det både gädda och gott om abborre. Min man brukar också ofta fiska här i sjön. Då kanske jag stöter på honom ute på vattnet idag. Han är tyvärr och jobbar inne i stan idag. Behöver jag flytväst i båten också? Ja, det är obligatoriskt här hos oss vid sjön. Även om jag är en duktig simmare? Ja, säkerheten går alltid först, så var snäll och ta på den. Okej, då tar jag den där blå västen. Här är nyckeln till låset på båten. Var exakt ligger min båt för dagen? Det är nummer 7 längst ut på bryggan. Jag ser den. Det är en fin grön båt. Jag önskar dig god fiskelycka. Tack så mycket. Jag lämnar tillbaka båten vid lunch. Om du behöver hjälp så finns jag på kontoret. Tack. Vi ses sen och ha en fortsatt fin dag. Njut av tystnaden ute på vattnet. Det ska jag definitivt göra. Tack ska du ha. Kolla klockan, vad är hon? Hon är exakt 10:04 nu. Åh nej, vi skulle ha lämnat tillbaka båten 4:00. Är du säker? Jag trodde det var 4:30. Nej, i avtalet står det tydligt 16:00. Då är vi redan 10 minuter för sena. Vi är fortfarande alldeles för långt från hamnen. Vi måste verkligen paddla mycket snabbare nu. Jag gör mitt bästa, men mina armar är helt slut. Jag hjälper dig. Kom igen nu, vi paddlar i takt. 1, 2 och 1, 2. Såja, nu går det bättre. Tror du att vi måste betala böter? Jag vet inte, uthyraren verkade ganska sträng. Hoppas han inte står där och väntar otåligt på oss. Titta, där framme är bron vid båtuthyrningen. Men vi måste runda hela den där kurvan först. Det hinner vi aldrig på 2 minuter. Han kanske är snäll och inte säger något. Det tror jag inte. Det kommer en grupp efter oss. Just det, jag såg de där personerna på bryggan förut. De vill säkert starta sin tur precis i tid. Nu är vi nästan framme. Bara en liten bit kvar. Se upp för de andra båtarna i kanalen. Det är verkligen mycket trafik på vattnet just nu. Jag ser uthyraren. Han står och tittar på klockan. Oj, han ser inte särskilt glad ut. Nu är hon redan 4:20. Vi måste be om ursäkt direkt när vi kommer fram. Du får nog sköta snacket, du är mer charmig. Okej, jag ska försöka förklara det på ett fint sätt. Vi glömde helt enkelt bort tiden. Landskapet var bara för vackert för att sluta. Äntligen är vi framme vid bryggan. Försiktigt vid tilläggningen, kör inte in i träet. Hejsan, vi är hemskt ledsna att vi är sena. Vi fick lite problem med strömmen i vattnet. Måste vi betala extra för förseningen? Han säger att 10 minuter är helt okej. Men vi är ju 20 minuter sena. Han säger att han kan se mellan fingrarna den här gången. Där hade vi verkligen tur må jag säga. Nästa gång tar vi med oss en väckarklocka. Ja, eller så hyr vi båten i 2 timmar på en gång. Hej, nu är vi tillbaka från vår tur. Välkomna tillbaka. Gick allt bra? Ja, det var en helt underbar tid på vattnet. Det var roligt att höra. Var båten till belåtenhet? Ja, den var ren och väldigt lätt att styra. Kan jag få tillbaka de 2 flytvästarna? Är ni snälla? Här är de. Vi har haft dem på oss hela tiden. Mycket föredömligt. Säkerheten är verkligen viktig. Och här är även nyckeln till det lilla facket. Tack. Jag ska bara snabbt kontrollera båten efter skador. Självklart. Vi har varit väldigt försiktiga med den. Allt ser perfekt ut. Inga repor eller konstigheter. Skönt att höra. Får jag tillbaka min deposition nu? Ja, ni betalade 50 euro i kontanter från början. Precis. Här är det lilla kvittot från i morse. Här är era 50 euro tillbaka. Varsågoda. Tack så mycket. Hur mycket ska jag betala nu? Hyran för 2 timmar blir totalt 30 euro. Kan jag betala den summan med mitt kreditkort? Ja, vi tar alla vanliga kort och även mobilbetalning. Vad bra. Jag betalar helst kontaktläst.
Håll bara kortet här mot läsaren. Fungerade det? Apparaten pep precis. Japp, betalningen gick igenom. Här är ert kvitto. Säg mig, är ni här i hamnen varje dag? Under sommaren är jag här från måndag till söndag. Vi funderar på att komma tillbaka med några vänner nästa vecka. Det är en strålande idé. Vi har även större båtar. Hur många personer får plats i den största båten? Vi har en båt som tar upp till 8 personer. Det låter perfekt för hela vår grupp. Under helgerna bör ni dock boka i förväg. Kan jag göra det via er hemsida? Ja, eller så ringer ni mig bara en snabbis. Jag ska skriva upp ert telefonnummer. Hade ni någon favoritplats ute på sjön idag? Den lilla ön i norr var verkligen förtrollande. Ja, där brukar många tycka om att ha picknick. Vi såg massor av änder och svanar där. Det är typiskt för det här lugna området. Tack för den fina servicen och all hjälp. Det var så lite så. Jag önskar er en fortsatt fin dag. Tack, vi ses nästa gång vid sjön. Hej då och kör försiktigt hem.